Efter förbudstiden för 100 år sedan, då festades det ordentligt. Och likadant ska det bli nu när Frank Martinis Party of the Century äntligen kan ge sig ut på turné med premiär i Umeå ikväll. Men först är de hos oss. Varsågoda. Gentlemen, welcome to the party. I will be your host tonight. My name is Frank Martini. I hope you had a pleasant evening. First, an introduction to how I like to live my life. Now, this is my instruction. Now, people have struggles that you can't see. Always be happy and never be mean. Be on time and have a good time. Always drink your tequila with lime. If you're happy, please do sing. Just remember, keep that swing. Always love and never ring. Champagne, champagne, come on, let it ring. Not twisted coin, you feel the pop. Not the bottom of bottoms of champagne, champagne, come on, let it ring. It's always time to celebrate. Let's all drink champagne. Cheers, people! A red hot hoochie coochie. She was the roughest, toughest friend. By many had a heart as big as a whale. Howdy, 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 ho. But don't mean a thing. All you gotta do is sing. Well, it makes no difference if it's sweet or hot. Just get on with everything you got. Wow. But don't mean a thing if it ain't got that swing. Wow! Det blir mina applåder här. Tack snälla ni. Tack. Varsågod. Vad fin du är i hatten också. Ja, det var ju din. Ja. Du, Frank, det här är ett stort ögonblick när ni äntligen får komma igång, eller hur? Det är fantastiskt. Man tror knappt det är sant. Berätta, nu händer det. Hur länge har ni väntat på att få komma loss här? Ja, men vi skulle ha gjort det här för ett och ett halvt år sedan, kanske. Har ni tränat varje dag, eller? Det är bara det vi har gjort, ja. Nej. Men vi har repat ganska mycket. Men faktiskt. Det här är 20-tal och jag sa just att det är efter förbudstiden och så. Vad är det som gör att ni har förälskat er i den här
Ja, men det är en tid som är gränslös. Och Frank Martini älskar gränslöst, helt enkelt. Det är liksom extra allt och lite till och ännu mer. Så, ska jag säga. Du, det är något speciellt nu. Nu har ni premiär i Umeå ikväll. Mm. Och så är det ju så att publiken ska komma utklädda också. Är det så? Inte utklädda, uppklädda. Jag menar, förlåt. Ja, uppklädda, ni är verkligen uppklädda. De vet om det, så att de kommer göra det. Ja, alltså det har blivit så sen vi först gjorde det här. Ja. Så har det blivit liksom av sig själv, helt enkelt. Eller vi skrev så här... Hur länge har ni hållit på egentligen? Vi har hållit på sen 2019 gjorde vi faktiskt första grejen. Då var vi på Nalen och gjorde det här. Och då blev det nästan som en chock att så många kom in kostym, så att säga. Mm. Och det gör ju också att publiken blir en del av hela upplevelsen. Får man dansa också? Ja, absolut. Mm. Det är... Man sitter inte bara still i sina stolar. Nej, det här är verkligen ingen seriös grej på det sättet. Nej. Det är ju seriös underhållning såklart. Men det är... Alltså, folk går dit och har the party of the century, helt enkelt. Det är fantastisk dans, men sen är det också en svärdslukerska med här. Det är ju häftigt. Bara en sån sak. Ja. Man blir nästan rädd. Man nästan undrar hur man vill veta hur hon gör. Ja. Vet du det? Skulle du kunna klara det? Nej, jag skulle aldrig göra det. Nej. För du måste dessutom sätta sjunger hon efter att hon har gjort det i showen också. Ja, det är fantastiskt, verkligen. Ja, hörni, stort lycka till. Och turnén kommer börja i Umeå och sen fortsätta. Sen fortsätter den hela vägen ner till Köpenhamn. Mm. Och sen slutar vi i Stockholm på Berns. Ja. Men innan dess ska vi då hinna med Göteborg, Jönköping, Helsingborg. Och... Vet du vad? Man får gå in på nätet och kolla så att man prickar rätt. För det är ju datum man måste kolla också. Precis. Men jag ska berätta också att vi släpper biljetterna till Öregrund ikväll. Jaha. En liten extra grej. Så klockan 8 ikväll, då kommer de. Så då går man in på nätet och kollar. Precis. Mm. Hörrni, tack för att ni kom hit allihopa och tack så mycket. Nu kan man väl känna att helgen lite grann har börjat. Eller hur? Ja.